När du kommer upp här på scen. Alltså det är helt fantastiskt. Det enda jag kände saknades här idag, det var ett gäng med dansare som bara kunde lyfta det här framträdandet till nästa nivå. Precis. Du är så bra. Ja, när man känner till din bakgrund och man hör dig sjunga We found love in a hopeless place, alltså det är så, blir så starkt. Även i en sån här upptemporökare så lyckas du att vara dig själv. Och du är verkligen tjejen som har gått från att komma in i juryrummet och i princip, som jag tyckte, kanske sjöng väl starkt bara. Men det du gör, att du berör så mycket även i en sån här låt, det är helt fantastiskt. Alltså ni tjejer må vara få i den här tävlingen, men ni är fruktansvärt bra. Fina Renaida. En långvarig artist ska ju ha en trademark. Så när man ser och hör dem så kan man veta vem det är direkt. Och ikväll så har du övertygat mig helt och hållet att det där fartiga, det är din grej. You're right. Och att ta en Rihanna-låt och äga den och göra den din, det är jättestarkt. Var är din mamma någonstans? Där. Bra jobbat. Jättebra jobbat. Alltså. Hon är så jävla grym.